God morgon! Det är söndag, klockan är 9 och jag håller på att göra mig en kopp kaffe. Nu ska jag bara fixa lite mjölk. Jag har börjat med sån här från Oatly. Tycker det är supergott, så nu ska jag skumma den och ha i kaffet. Dagens första kopp, alltid godast. Det var ju väldigt länge sedan jag la ut en video sist. Jag tror att det var i november. Så november, december, januari, februari. Ja, det var typ 4 månader sedan. Alltså, vart har jag varit? Vad har jag gjort med mitt liv? Nej, men jag har faktiskt spelat in 2 vloggar. En när jag julbakade och en när jag var på Mauritius. Men det har varit bara väldigt påtvingat. Man ser att jag verkligen inte vill spela in videos. Det har varit hackigt. Och den när jag julbakade så vågade jag inte ens, alltså jag har inte ens vågat kolla på det filmen. För att jag mådde bara så himla dåligt den dagen. Så att inte ens värt att klippa ihop den. Men nu i alla fall, jag är tillbaka från min paus. Jag kommer inte ha en bestämd dag där jag spelar in videos. För det var, det blev bara påtvingat, jag mådde dåligt, det vart stressigt. Det kändes som att jag behövde liksom hitta på roliga planer fast jag egentligen inte ville göra det, om ni förstår vad jag menar. Så att då är det bättre om jag bara plockar fram kameran när jag verkligen vill filma, som till exempel idag. Och så får vi se hur många videos blir, men jag tror att det kommer bli bättre kvalitet på dem. Och ja, ni förstår vad jag menar. Men som sagt, jag hade en väldigt tuff höst, speciellt där innan jul. Det var väl där det egentligen liksom bröt ur. Men nu mår jag bättre. Jag har börjat med lite yoga och lite sånt. Och jag har lovat mig själv att 2019 blir det året där jag verkligen tar hand om mig själv. Så att nu håller vi tummarna. Dagens planer då. Ja, jag vaknade för ungefär 1,5 timme sedan. Och vaknade egentligen till meddelandet av att Maja och Sanna, alltså livet på läkten, ska ta en poddpaus. Så det var ju tråkigt. Så nu har jag ju börjat lyssna om på gamla avsnitt. Så kan det gå. Men utöver det så ska jag och min pojkvän dra till gymmet, tror jag. Och sen så tänkte vi dra och shoppa idag. Alltså jag är inne i ett sjukt shopping mode. Alltså jag vet inte ens vad som händer. Alltså förut så har jag ändå liksom, ja men köpt något plagg i månaden eller liksom något plagg varannan månad. Men alltså nu jävlar, nu har det hänt någonting. Så att alltså jag hittar kläder överallt, på massa hemsidor, i alla butiker så finns det massa snygga kläder. Så att alltså, min plånbok. I och för sig så vet jag inte ens om vi kan åka någonstans idag. Det är liksom snöat hela natten. Så det är så galet mycket snö ute. Jag ska kolla om jag ser att det är helt vitt där. Men min pojkvän har inte vaknat än. Och jag ska dricka upp min morgonkaffe. Och just det, jag ska blogga. Jag har nämligen tagit tag i min blogg. Så att ett inlägg varje dag förhoppningsvis. Jag länkar den alltid nere i min beskrivning. Så det är bara att klicka in där. Och där delar jag med mig av bilder från min vardag. Shoppingtips. Modetips, såna här moodboards, svara på era frågor. Ja men skriver om lite så här prestationsångest och lite allt möjligt. Så att den får ni inte missa. Men nu blir det morgonkaffe. Gammalt avsnitt av livet på läktaren och lite nyhetsmorgon. Klockan snart 12 och det slutar inte att snö. Och all kollektivtrafik är avstängd eller försenade, så det verkar inte gå. Och det går typ inte att åka bil för att det är för mycket snö på vägarna. Så det verkar som att vi inte kan lämna huset idag. Så det sög ju verkligen. Så det blir väl en mysig hemmavlogg istället. Nu är min pojkvän så himla snäll och där. Kolla vad duktig han är. Frivillig till och med. Är nu försvann. Kolla, här har han skottat. Nej, är du nöjd? Nej, det är helt klar. Men du är nöjd? Nej, jag ska finslipa snart.
Det här är bara första. Första. Omgången. Kämpa, kämpa, kämpa. Men du har varit ute. Får man se på magen? Får man se på magen? Nej, han måste hjälpa mig. Får se. Oj, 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 oj. Jag måste borsta ut dem här. Hon pratade med mig där ute. Hon sa att han var kall. Nu så att kattskrället har smutsat ner hela golvet. Så nu måste vi duscha dig, Laban. Ska vi duscha för första gången? Ska vi duscha dig? Du ser väl smutsig där på magen. Kom så duschar vi. Oh, hej. Ja, nu ska vi duscha. Ja. Nu är Laban borstad. Men nu ska vi få bort alla de där fläckarna. Och han har liksom där. Alltså han har gjort avtryck på hela hushelvetet. Ja, ni ser ju. Så nu är det bara att skura. Nu är det skurat och klart där nere och städat är även mitt rum. Jag tänkte det var väldigt länge sedan jag gjorde en liten uppdatering på rummet. Det är fortfarande inte helt klart, vilket irriterar mig väldigt mycket. Men jag tänkte visa er för att jag har kommit ganska långt sen sist. Så här ser sängdelen ut just nu. Just det, jag får dagligen DMs om hur man gör en sån här vägg. Och det är faktiskt en kalkfärg från Jotun. Jag tror ni heter Lady Minerals, som man liksom målar så här med. Och då blir liksom resultatet så. Jag är faktiskt skitnöjd med den här väggen för det gör liksom rummet mer levande. Sen är jag fortfarande kvar mitt nattduksbord från träslöjden. Och det nya är väl egentligen den här hörnan. Min sminkhörna. Där har vi en rund spegel. Lite mindre. Och sen så den här stolen. Jag tyckte att den passade ganska bra i rummet. Det var egentligen en provisorisk stol men så ser den ut. Och här har jag liksom lite smycken, lite sminkpaletter, borstar. Och här liksom brukar jag sminka mig på morgonen. Sen den här hörnan har ni ju redan sett. Ser ut så. Och sådär. Nej hörni, nu tycker jag att vi ska göra någonting roligt av den här vloggen. Jag har nämligen fått hem ett par kläder från Chiquelle som jag tänkte visa er. Så att den här delen av videon är ett samarbete med Chiquelle. Och jag tycker det passar sjukt bra just den här dagen eftersom nu kan jag liksom inte ta mig någonstans. Vi tänkte ju shoppa men det går inte och då är det ju svinbra att det finns nätbutiker som man kan shoppa från. Och nu tänkte jag visa plagg från Chiquelle. Nu har gumman bytt om till den första outfiten. Men innan jag visar er den så vill jag bara säga att koden MAJA20, skriver den här, ger er hela 20% rabatt på Chiquelles sortiment, förutom sale och beauty. Så passa på nu hörni. Här är den första outfiten och då är det de här byxorna som kom från Chiquelle. Det är liksom jeansmaterial och sen har de liksom knyte i midjan, vilket verkligen är ett par Maya byxor. Här ser ni dem bättre. Sen är de vida. Ni som läser min blogg vet ju att jag har ja men verkligen grottat in mig på så här vida byxor, lite ljusare färger och de här byxorna stämmer verkligen överens med allt jag söker just nu och sätter på byxor. Så ser de ut. Och till det så matchar det bara en tunika, man kan ha t-shirtar, ja men typ i princip vad som helst. Men jag skulle rekommendera, eftersom byxorna är rätt vida, så skulle jag rekommendera en lite tajtare topp. Som vanligt länkar jag alla plagg ner i beskrivningen och där kommer jag även skriva ut mina storlekar. Så ni som vill veta det kan kolla där och ni som inte vill veta det behöver inte kolla där. Men jag tycker det kan vara ganska bra att veta på ett ungefär vad man har för storlek så att man själv kan avgöra vad man ska, vilken storlek man ska beställa. För att piffa upp outfiten så har jag tagit på mig de här örhängena som också är från Chiquelle. Länkar dem där nere. Det jag gillar med de här är att det liksom är två ringar i en. Vilket gör det lite snyggare helt enkelt. Ni som följt mig ett tag vet ju att jag har en dille på guldiga smycken. Alltså jag har ju liksom guldiga smycken där och där. Ja men ja. Jag har en hel drös av guldiga smycken. Och de här örhängena är nya favoriter. På tal om örhängen så fick jag även hem de här. Från Chiquelle. Det är liksom ringar och sen så i ringarna så hänger ett kors.
De har även fler symboler på hemsidan, så checka in där. Men de här öringarna tycker jag är sjukt snygga till vardags när man kanske inte vill ha superutsmyckade öringen. Och det här tycker jag även är avsnyggt om man har fler hål. Jag är faktiskt inne på att ha ett till hål här. Och liksom ha olika symboler. Typ ett kors och sen en snäcka. Eller ja, ni fattar vad jag menar. Så snyggt. Näst på tur är den här sjukt snygga jeanskjolen. Jag tycker att man får väldigt fin form i den. Med tanke på bältet. Och det högmidade. Och sen så har den även en slits där fram. Vilket jag tyckte var en ursnygg detalj. Det som är bra med den här kjolen är att den passar bra både till höst, vår och sommaren. Eftersom att den är lite längre. Om man vill bära den här kjolen i vår eller i sommar så tycker jag att man ska matcha den med en lite lättare topp. Till exempel en sån här. Men det går ju lika bra med ett linne eller en t-shirt. Eller ja, men en sån där typ blus som jag hade förut. Är ju svinsnyggt. Om man istället vill ha på den här kjolen nu i vinter eller till hösten så skulle jag tipsa er om att ha en stor stickad tröja till. Det blir sjukt snyggt när liksom, det blir lite pösigt här, det blir midja och ja, sjukt snyggt. Den här stickade tröjan kommer också från Chiquelle och jag var faktiskt lite nervös när jag klickade hem den här för att jag är jättepetig med att stickade tröjor inte får stickas för då kan jag liksom... Då kan jag verkligen inte ha på mig dem. Alltså det går inte. För jag får liksom panik. Men jag har varit jättepositivt överraskad. När jag tog på den här. För den här är bara varm, gosig. Den sticks inte för 5 öre. Och det kan jag garantera er. Annars skulle jag inte säga det. Näst på tur så har vi den här lite oversized blazern. Som ser ut så här. Det jag gillar är att den har lite så här puffiga axlar. Vilket gör att den ser lite oversized ut. Och det är ju... modernt nu, trendigt. Till den här looken så kan man som jag till exempel matcha med ett par läderbrallor. Eller så kan man köra utan brallor helt och sen så köra kanske lite ett par höga boots. Det är också inne nu, cowboy boots. Älskar det modet. Men en sån här är verkligen alltid bra att ha i garderoben. Det kommer alltid till användning. Man kan både göra den festlig och bära den till vardags. Sist men inte minst så har vi det här setet. Och alltså jag önskar verkligen nu att ni kunde känna på det här materialet. För det är nog det skönaste materialet jag har känt på. Alltså det är så mjukt. Så att jag vill bara leva i det här setet resten av mitt liv. Förutom att det är skönt så är det även snyggt. Jag älskar till exempel den här urringningen där bak. Plus att som jag sa förut så älskar jag ju såna här vita byxor. Man kan matcha det till ett par vita sneakers till exempel. Så blir det en snygg outfit att gå på stan med. Jag älskar verkligen det här. Det var då allt för min lilla haul tillsammans med Chiquelle. Och glöm inte koden MAJA20. Som ger 20% rabatt på hela sortimentet förutom rea och beauty. Två grejer som inte gick där. Nu börjar det lukta pannkakor i huset så att jag tror att min lilla pojkvän har börjat laga lite lunch. Oj, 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 oj. Vad duktig du är! Kolla gråzon. Så medan vi gör det så tänkte jag bjussa lite på några klipp från när jag var på Mauritius i början av januari. Jag vloggade som sagt där, men alltså jag har nu efterhand försökt klippa ihop de här klippen, men det går inte att få upp till en vlogg för att när jag pratar så blåser det utav helvete. Här är vår båt. Så jag tänkte jag lägger på lite musik och så får ni luta tillbaka och njuta. Nu är någon utanför vår dörr, för då låter det så där. Men varsågod och njut.
fan vad nytt hus. Alltså jag vill verkligen tillbaka. Speciellt när det ser ut så här där ute just nu. Nu är klockan närmare 7. Det är donken, vi är lite timeout. Vi ska bara mysa, kolla några avsnitt till av gråzon och bara ta det lugnt. Så tack så mycket för att ni har kollat på den här vloggen. Och I'm back. Puss!